Hello and welcome to another Weasley. Yes, hej och välkomna till en ny video med mig Douglas och idag är jag här med Adam. Ja. Vi ska säga där och där challenge, vilket går ut på att vi har skrivit massa lappar som det står massa saker som vi ska göra. Och det är ganska många lappar här i som vi måste göra och så vi ska säga sätta på sig om vem som ska börja. Jag vet inte varför jag har glasögon på mig, han har också på sig glasögon. Men det här är inte ens glasögon, det här är bara ögon. För att det här är inte glas i dem. Det där är Harry Potters glasögon. Ja. Jag är tyst. Den där katten håller på med att hela tiden. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Fitt. Nej, jag måste börja! Ja, du börjar. Yes! Oh my god, fan vad kul. Ja, okej. Okay. Random person high five. Okej. Okay. Det var inte så farligt. Jag ska alltså ge en random person en high five. Nu går vi ut och gör det. Yes, då gör vi. Hejdå. Hejdå. Okay. Hur går det då, Glass? Ja, för det första, vi har kommit... Du bor typ där uppe någonstans. Ja. Som du sa innan, det är helt öde. Man hittar inte en enda människa. Men alltså, jag är inte förvånad. Klockan är typ där... Vad är det? Typ 13-14 någonting. Ja, något sånt. Mitt på dagen. Japp. Det är värdet typ 2 grader ute. Japp. Barn är inte ens ute och leker vid den här tiden. Och så går vi runt. Vi ska leta efter en person och börja high five. Det kommer inte gå. Vad har jag smyn på? Douglas, vi hittade den. Vi hittade den, men jag trodde det var en sån gammal person. Det var ett barn. Japp. Men den är ju där. Varför går du inte ge den game 5? Fan, föräldrarna kommer tro att det är någon jävla... De kommer tro att det här är våldtäkt. Ja, men kör nu. Vadå, ja. Så där, nu är jag tillbaka och hur gick det? Ja, det gick bra. Jag fick i alla fall en gummi 5. Japp. Och en fix. Och det är Adam. Ja. Det är din tur nu. Oh my god. Oh. Så du bara glömde att ta dem. Är du säker på att du vill ha dem? Nej. Kan du inte ta en annan? Jag vill inte ha den. Okej, ta en annan. Nej, jag vill inte ha någon. Nej, det vill inte. Det kan vi inte. Du bestämmer. Nej! Jo! Nej! För den som inte vet. Det står att du bestämmer på den lappen. Han ska bestämma vad jag ska göra. Japp. Så är det tur. Det tar vi i slutet av videon. Nu är det min tur. Okej, visst. Absolut. Vi tar det i slutet. Ja, fan, jag vill att du skulle få den. Ja, om jag får den här. Nej, fan om jag får den. Sanning. Okej, ställ en fråga. Oh my god. Är du på game med någon då? I så fall vem? Om jag är på game med någon? Inte vad jag tror. Inte vad jag vet på nu. Okej. Det är din tur! Det är min tur! Åh herregud. Hoppas du får någon. Riktigt. 20 armhävningar. Åh, nu kör vi! Det var fan. 2. 3. 8. 9, 10, 14, 14, kom igen då! 16, 17, 18, 19, 20. Men det räknas inte för du gjorde på knä. Nej, du, jag ska. Okej. Fan. Japp. Vad har vi skrivit? Fan, alla lapparna, jag kommer inte ihåg någonting. Inte jag heller. Jag kommer inte ihåg någonting. Fan, jag fick en stol. Hoppas det. Vänta. Ja, jag bestämmer! Ja! Ja, jag bestämmer! Vi har två styck. Okej, vi har en var då. Ja, jag bestämmer. Då tar vi det i slutet. Ja. Okej, okay, då. Så, nu jävlar! För fan, jag vill inte veta vad du kommer bestämma. Och nej! Random från listan och säg att jag vill bestämma. Ja! Han ska scrolla i mina kontakter, ta en random person, ringa och
säga typ att han vill beställa någonting. Japp. Och ja, så vi kör. Oj. Emma. Det ska ligga Emma. Emma. Jag råkade trycka in. Hej, jag skulle vilja beställa. Fan! Det som händer så här, att jag ska hem om typ en timme. Och vi har spelat in, alltså det är lappar kvar. Men jag tänkte så här, jag redigerar den här och sen nästa gång vi är så gör vi dem. Så gör jag en del två. Ja, precis. Men ska vi göra dem du bestämmer grejerna? Ja, vi gör de bestämmer. Alltså det vi bestämmer, det gör vi i nästa video. Så det här får bli en del ett. Så jag redigerar den och nästa gång vi är så fortsätter vi. Så hur gör vi med den? Spara dem. Du får spara dem. Så i alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Lämna en like. Adam, har du något att säga? Lämna en like. Lämna en like, Adam har något att säga, lämna en like. Nej men, subba. Och jävlar vad mycket subs jag har fått på senaste tiden. Jag vet inte hur jag ska tacka. Och sen den här... om ni söker på Horse Fail så kommer min video upp. Den har 25 000 visningar när jag spelar in det här. Och liksom, den har 22 000 för typ så här 3 dagar sedan. Alltså det är helt sjukt. I alla fall, jag bryr mig fett mycket. Det betyder fett mycket att ni prenumererar och att ni tummar upp. Och kommenterar. Adam, vill du ha dina sociala medier, beskrivningen eller Snapchat? Ja, tack. Det blir bra. Kolla beskrivningen för hans sociala medier. I alla fall, den här videon får inte bli för lång. Lämna en like, tumma upp, det fanns samma sak. Ha det bäst. Hej då. Hej. Ja.